Ja. Nu tar vi oss till Bjärehalvön och Vejbystrand. Det kan vara, jag vet om att ni är många som har era favoritställen. Men det här kan vara Sveriges vackraste ställe. Är det inte så? Bjärehalvön? Bjärehalvön är otrolig. Det är fantastiskt. Ja. Därifrån kommer nästa huvudperson som sprider värme och glädje. Det är Helsingborgs Dagblad som rapporterar. Lägg ägg, sköterskan blir en kyckling i påsk. Det är Anna Stenberg som jobbar som narkosundersköterska i vanliga fall, som för tredje året i rad delar ut påskägg och påskgodis till sjuka barn. Hon, ja, men vad fint. Ja, hon går både på sjukhuset i Ängelholm och i Helsingborg, om jag förstår rätt, och knackar på dörren till rummen då, där barnen är, och överraskar iklädd den här dräkten. Det är klart man blir glad bara man ser den här dräkten. Liksom. Ja, men verkligen. Men jobbar hon samtidigt då, eller är det liksom bara påskägg? Jag tror just det här, då är det specificerat på påskägg, just den delen. Liksom. Sen jobbar hon i vanliga fall då som narkosundersköterska. Men det är ett snyggt initiativ, tycker jag. Fint. Och vi kopplar nu upp oss mot Anna Stenberg. Härligt att se dig, Anna. Du, tredje året i rad säger vi här. Hur kommer det sig att du började med detta? Jag började med detta. Jag har jobbat på barnavdelningen barnakuten på Helsingborgs lasarett. Och vi har clowner på jobbet vissa dagar i veckan. Och de sjunger och spelar för barnen, och det har blivit väldigt uppskattat. Vi har även haft jultomte vid julen. Och påsken är ju också en stor högtid. Så då kom jag på idén att bli en påskkyckling och dela ut ägg till barn som ligger inne på avdelningen. Ja, men alltså, vilket fint initiativ. Och vad säger barnen? Ja, de uppskattar ju detta såklart. Och även föräldrar också såklart. Blir det varmt där inne i dräkten, eller? Den så liksom, den så stor den ut. Är ju, den är väldigt varm, ja. Det smällar man får ta helt enkelt och se glädjen ändå hos sjuka barn som får liksom ett... Nej, men precis. Ja, och du vet ju, vad, i och med att du jobbar med det här, du vet ju vad det betyder för barnen att få tänka på någonting annat. Absolut. En stund. Precis. Och det är ju inte roligt att ligga inne vid högtiderna. Nej. Nej, många barn som kommer få ett glädjemoment där då, Anna, i påsk här när du går runt i den här påskkycklingdräkten. Stort tack för att du ville vara med och berätta om det här initiativet. Tack snälla. Ha det gott.